Nu sitter vi här med en gammal VM-hjälte, Claes Engelsson. Och det är han. Det är han, ja. Det är han. Och han till vänster är inte en gammal VM-hjälte. Det här från sätter du? Jag tror ingen kommer blanda ihop det. Jag vill på något sätt insinuera att han skulle ha samma tyngd i de här sammanhangen som Claes. Så jag motsäger mig nog faktiskt. Jag är lite tveksam kanske, men inte mycket tveksam. Men om du är tyst lite då, Pierre, så pratar du med Claes. Hur är läget med dig nu för tiden? Det är bra. Ja. Man frodas, man blir tyngre och tyngre. Några tankar inför EM här? Tror du det finns någon chans att upprepa era bedrifter från tidigt 90-tal? Ja, tittar man på laget på papper så är det ett bra lag, absolut. Så att gruppen ska väl kunna gå vidare. Mm. Problemet är väl att vi har haft så mycket skadade på viktiga spelare. Mm. Och lite halvt långskadade med dem. Så att frågan är om de har hunnit att komma i form. Ja, precis. Det är en stor fråga. Vad var liksom framgångsreceptet för er 94? Det var ett ganska otippat, definitivt otippat det inte så långt. Jag tror att framförallt så fick vi hade många spelare som var viktiga i sina lag och spelade i stora ligor. Det gör ju att man får ju bra rutin. Och sen i en turnering så måste man ha 22 stycken som är på G. Alltså. Mm. Och när vi kom över så var väl inte alla på G, men helt plötsligt så var alla på G. Mm. Det spelade ingen roll om det var någon som var utvisad eller någon som var skadad. Det fanns alltid folk som kom in och gjorde jättebra folk. Så det är det som är grejen. Precis. Vad heter det om du får tippa då? Vad tror du att det kommer gå? Ja, det är viktigt. Första matchen är jätteviktig. Alltså. Mm. Så tar vi den, då går vi vidare. Tar vi inte den, då blir det tufft. Ja, det... För då blir pressen fruktansvärt. Det kan jag hålla med om. Så vi får hoppas på det bästa. Ja, håller tummen. Hur länge ska du vara nere själv då? Jag ska vara nere den här matchen första gången mot Grekland och sen mot Spanien. Och sen får man ta sista hemma. Just det. Bra. Tack för pratsen. Tack.